Jag har eventuellt fuskat på något prov, det har jag. Hur var du i skolan? Jag var ju både blyg, men sen var jag busig också. Jag har eventuellt fuskat på något prov, det har jag. Det är inte bra, men ja, sånt är livet. Så mina lärare jag hade då ser det här när de är med om ursäkt. Är det roligast att spela i klubblag eller i landslag? Landslaget har alltid varit speciellt, så jag tror jag alltid skulle svara landslaget. Är det någonsin nervöst att spela framför så många människor? Alltså, jag älskar det. Jag blir verkligen, jag får energi av det. Men jag vet att många i laget känner nervositet inför match. Och det är en fullt normal känsla att ha också.